Jag tänkte att vi skulle prata lite om någonting som heter att hoppas. Men jag ska inte prata om det alldeles själv, så jag har bett en vän vara med också. En vän som är väldigt bra på att hoppas. Här kommer han visst. Hej, hej Ernie. Här är jag. Mår du bra? Ja, jag mår jättebra. Jag håller på att prata lite om att hoppas. Och nu när du har kommit så kan vi väl göra det tillsammans. Ja, precis vad du vill, hörni. Ja, bra. Du, jag har en påse här. Som det är någonting i. Vad spännande. Ja, men du vet inte vad det är, eller hur? Nej. Men det finns någonting som du skulle vilja att det var i påsen. Ja. Ja, just det. Jag tror att jag vet vad du vill att det ska vara. Ja, men säg det i alla fall. Kaka. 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 Du skulle vilja att det fanns en kaka här i påsen. Ja, jag vill kaka. Det är något som du vill, va? Ja. Men egentligen så vet du inte om det är en kaka, det vet du inte. Nej. Måste titta. Nej, det får du inte. Nej, då vet jag inte. Nej. Men det är en sån påse som det brukar vara kakor i, va? Jo. Det kan vara en kaka då. Kanske är en kaka. Ja, kanske. Ja. Ge mig kaka. Ge mig kaka. Hit med kaka. Nej. Ge mig kaka. Ge mig kaka. Lugna dig nu. Du vet inte säkert. Nej. Men måste vill det ska vara kaka. Ja, just det. Ja, du vill att det ska vara en kaka. Ja. Och då kan man säga att du hoppas att det är en kaka. Jag hoppas det är en kaka. Jag hoppas. Ja. Men du, det kanske inte alls är en kaka. Nej, det kanske inte alls är en kaka. Nej. Det kanske är en massa... Massarin! Massarin! Massa häftstift. Häftstift? Nej, måste inte vilja ha häftstift. Måste vilja ha kaka. Eller måste hoppas. I alla fall kaka. Eller kriter. Nej. Kaka. Kaka. Det är det du hoppas, va? Ja. Hoppas. Ja. Det är inte en kaka. Inte en kaka? Nej, det är inte en kaka. Det är faktiskt... Ingen kaka! Tio kakor? Ja, 10 kakor. Kakor! Kakor! Fast nu är det visst bara 9 kakor. Faktiskt 8 bara. Ja, hur som helst så hoppas jag att han inte får ont i magen efteråt. Som är en känguru och jämt måste bo här på ett zoo. Hur är det nu när man är kängurufru? Man har på magen en våning och dungen djur. Andra djur har så lite att bära. Ja, de bär ingenting. Men en kängurus börda i tung som få. För den har någonting i sin ficka som den bär omkring. Och folk de bara står och glor där i en ring. Ja, stackars du som är en känguru. För du får aldrig lugn och ro här inne på sol. Och du som hör mig nu, tänk om det vore du. Ja, du skulle inte gilla att vara känguru. En stackars känguru.
känguru. En ensam känguru. Kakburken har jag full med kakor. Det är skönt. Det är skönt att veta det när man blir hugen att man har en hel burk full med kakor. Goda knapriga kakor. En hel burk full. Åh, nu blir jag sugen. Ja, jag tror jag ska ge mig själv en liten knaprig kaka nu. Maten är klar, hörni. Kom och sätt er nu. Stekt salt sill. Ja, visst, jag kommer bort. Jag ska bara ta en kaka först. Bra. Hörru, pappskalle. Ät inga kakor nu heller, före middagen. Då blir du mätt och tappar aptiten. Kakor får du äta efter middagen, det vet du väl? Ja, det är klart att... Ja, bra, kom då. Ja, vänta, jag ska bara ta en liten kaka först. Bra. Efter middagen var det ju. Ja... Inte nu. Nej. Eller vet du inte vad före och efter betyder kanske? Jo, visst, det är klart att jag vet, Bert. Jag tror... jag är inte säker riktigt. Hör på väldigt noga. Ja, nu hör jag. Alltså, före det du kan ta en kaka ur burken här, måste du lyfta på locket. Nu, jag är med. Ja, och efter att du har gjort det, så kan du ta en kaka. Jaha, vänta nu. Så här, va? Mm. Så. Ja. Ta en kaka. Ja. Gott. Begriper du nu då? Ja, nej, jag måste tänka lite. Så här va. Ja. Före det. Att jag kan ta en kaka, va? Ja. Måste jag lyfta på locket, va? Ja. Så här. Och efter det att jag har gjort det, va? Då tar jag en kaka. Så här. Ja. Så här, va? Ja, det är bra, hörni. Nu kan du det. Låt oss äta nu. Ja, vänta lite nu. Jag är lite osäker. Jag måste prova här en gång till. Ja, kolla nu om det här är rätt, Bert. Ja. Och så säger jag om det är rätt. Så här, att före det, va, att jag kan ta en kaka, va, måste jag lyfta locket, va? Ja. Så här, va. Ja. Ja. Och efter det att jag har gjort det, va, då kan jag ta en kaka, va. Ja. Så här, va. Det ser du att du kan. Kom nu så vi får äta någon gång. Maten står ju och kallar. Nej, vänta nu, en gång till här. Jag måste vara säker, Börte. Det här är viktigt. Jo, visst, vänta visst, nu. Men hörni. Titta här, före, va. Ja. Det att jag kan ta en kaka, va? Måste jag lyfta locket, va? Ja, precis. Ja, precis. Och efter det att jag har lyft locket, va? Efter det, hör på nu. Ja. Efter det, va? Då kan jag ta en kaka till. Det väntar. Fantastiskt. Är du klar nu? Kan du skillnaden mellan före och efter och alltihop nu? Kan vi kanske äta lite mat? Mat? Ja, stekt saltsill. Förmodligen kall. Bert, jag är inte hungrig längre. Ta en kaka, Bert. Det gör man för det är en särskilt viktig grej. Äter man så växer man. Det gäller också dig. Ett och du blir stor och stark. Eller helskärpt liten snabb. Ett och du blir snällare. Så ät nu tjejen grabben. Ät du det är en viktig sak. Hör på här nu ett slag. Du äter du ordentligt. Blir det mer av dig för varje dag. Ät och känn den kraft du får utav gröt. I stora bingar. Ett som morfars mor har gjort. När vällingklockan klingar. Ett du det är en viktig sak. Hör på här nu ett slag. Du äter du ordentligt. Blir det mer av dig för varje dag.
Vadå nej? Nej, jag tog fel. Tog fel? På dig. Du ser inte ut att vara typen som nappar på årets toppenaffär. Årets toppenaffär? Shh. Va? Årets toppenaffär? Det är klart att jag är intresserad. Vad är det? Vad är det? Kom hit. Är det något pyttelitet? Shh. Är det, vad är det? Här är den. Det där? Ja. Det ser ut som en låda. Just. Ja, men vad är det i den då? Vad är det i? Ja. Vill du veta vad det är i den? Ja, såklart. Ja, du. Eftersom det är du, ska du få titta efter. Men bara för att det är du. Ja, får jag titta i den? I lådan menar du? Det menar jag. Ja, bussigt. Men du, den är tom. Den är tom. Just, du har jag snabbt. Sa jag inte att det är årets toppenaffär? Jo, visst, är det det? Såklart. Ja, men vad är det för toppen med en tom låda? Alltså, du har tydligen lite hajat. Låt mig säga så här, va? Tänk om den här lådan vore full med äcklig, läskig, smetig mask, va? Är det så du vill ha? Nej, men då så. Där ser du vilken tur du har. Ja. Den här lådan är ju tom. Visst, ja. Ja, men är det inte toppen? Årets toppenaffär. Jo, kanske. Kanske, hör du. Vad ska du ha din lilla vita favoritmus? Ja, jag har ingen favoritmus. Jag har ingen mus alls. Jag hänger inte på detaljerna. Vad ska du ha? Ja, i lådan. Just, du hänger med. Ja, visst. Du hänger med. Så, tänk dig det. Tänk dig att det börjar på regna. Va? Ja. Men att det börjar regna geléhallon. Istället för vatten. Oj. Förstår du? Man blir jontas med geléhallon. De drösar ner från skyn. Men du. Var ska du ta dem då? Jo. Har du något att ta dem i? I min låda. I lådan. Va? Just det. Nu har du hajat vilken toppenaffär den här tomma lådan är. Du har hajat just det. Ja, det är klart. När det är årets toppenaffär. Ja, men jag visste väl det. Alltså. Du, kom närmare. Du ska få den för ett pris som bara är för dig alltså. Ja, det ska jag. Ja, visst. Vad bussigt. Jag har inte några pengar. Inte ett öre. Va? Jag har. Alltså, det är den stilen du kör med. Aj, där. Ja, men du, jag... Jag ska säga det. En typ som du förtjänar inte att få en sån här fin låda. Ja, men du. Mars. Vänta nu då. Jag gör... Nej, den där försvann han med lådan. Det där kunde ha varit en bra låda till mycket. Nu har jag ingen tom låda. Men vad, jag har ju ingen mus heller. Så det... Där är du, Ernie. Ja, hej Bert. Vad har du där? Ja, titta va. Blir du nyfiken vad det är i? En låda. Är den tom? Tom? Ja. Skulle gamle Bert komma dragande med en tom gammal låda? Nej, den här lådan den är full med kakor. Full med kakor? Japp. Får jag... Ernie, vad gjorde du? Jag tände ut kakorna. Ja, det gjorde du, men varför? Vilken fin tom låda det blev nu, Bert. Och vad skönt det att veta att vi har en fin tom låda om det skulle börja regna geléhallon. Geléhallon? Istället för vattendroppar. Åh!